fantastisk, Klæbo. Han är helt otrolig på att trycka upp fart. Och i de där kurvorna, ut ur en kurva, är han så säker på att bygga upp fart. Och det ger dem ett övertag in på upploppet. Ja, går även tydlig första del av backen, men håller det hela vägen upp. Det här för upp, det begynner att bli norsk. Det håller, det håller. Ja, då går det bara övertaget andra platsen. Kan det bli dobbelt norsk? Han utklasser de andra. Se på detta här upp hela backen med Klæbo. Han löper som ingen andra. Fantastisk motbakketeknik där. Han har en fart som ingen andra är i närheten av i klassisk. Han är i en helt egen dimension. Det är ju helt sjukt han har gjort det. Det är ju nästan mer än man hade kunnat tro, själv om vi hade förväntat att Johannes skulle utveckla sig. Är Klæbo som har några meter och titta vad det biter för honom. Titta hur han bara rusar ifrån dem. Han är fullständigt överlägsen. Han är fantastisk i de här lägena. Det där han sparat hela dagen. Den här frekvensen som han har uppe i den här tunga, tunga backen. Det är ingen som är i närheten av att utveckla den farten som Klæbo gör. Det är en formidabel utklassning. Det är helt galet att Klæbo tar sig fram där på det sättet han gör från en urdålig position. Han krossar inte statistik på det här sättet att åka, men nu är han helt unik. Men Klæbo var ju en annan division idag.